Välkomna! Idag ska vi hänga på artisten Rara Rakama, lyrisk video Vikrant Roma Kitschasande Jasquilang Fernandes Anup Kahandali. Förlåt för uttalande. Jag tror första var låten och sen andra var artisterna. Vem vet? Vi får se. Jag vill säga, ingen annan vad det här kommer från. We have no idea what this is all about, but we listen to this raw. Så so att vi får se vad. Ett. Worldwide releasing June 28th. Well, it's already, when I first heard from the first second and two, very catchy music, very impressive with the visual, with this lyric video, and of course the both two artists seem incredible, beautiful. I'm really impressed. Very good music, so I have to listen to this more, and there's... So, ja, very catchy. Ja, det var väldigt.
väldigt snygg låt, väldigt häftig med rörelserna. Tror du ska öva på hemma? Nej, jag vet. Omgivningen och... Det var bara väldigt bra gjort, väldigt snygg med redigeringen, tyckte. Så allting var väldigt bra, var väldigt, väldigt snyggt. Mm. Så då.